Malin Gramer, ett namn synonymt med energi och talang, hade fängslat svenska folket i åratal. Hennes resa till toppen var inget mindre än inspirerande, och hennes närvaro på skärmen var alltid en källa till glädje för tittarna. Hennes smittande energi och snabba kvickhet gjorde henne till en älskad tv-personlighet. Varje gång hon dök upp på skärmen fylldes rummet med skratt och positivitet, och hennes förmåga att fånga publikens uppmärksamhet var oöverträffad. Från att leda populära program till att pryda omslag på tidningar verkade Malin vara själva bilden av framgång och lycka. Hennes ansikte var överallt och hon blev snabbt en ikon inom svensk underhållning. Hennes stjärna var utan tvekan i stigande och framtiden höll oändliga möjligheter. Varje pris och varje erkännande var ett bevis på hennes hårda arbete och dedikation. Lite visste någon att ödet hade en annan plan i beredskap än som skulle testa hennes styrka på ofattbara sätt. Livet har en märklig förmåga att överraska oss, och för Malin var det ingen skillnad. Malins resa började som många andras, fylld av ambition och jakten på drömmar. Hon arbetade outtröttligt bakom kulisserna, alltid med ett leende och en stark vilja att lyckas. Hon hade en naturlig förmåga att nå fram till människor, att få dem att skratta, att få dem att känna sig sedda. Hennes genuina natur och äkthet gjorde henne till en favorit bland både kollegor och fans. Hennes talang var obestridlig och hon klättrade snabbt inom underhållningsbranschen. Varje ny möjlighet var en chans för henne att lysa ännu starkare. Med varje framgång växte hennes självförtroende och hon omfamnade rampljuset med öppna armar. Hon blev en symbol för vad som är möjligt när man följer sina drömmar. Världen var hennes och hon var redo att erövra den. Hennes internationella framgångar visade att hennes talang och charm inte kände några gränser. Men livet, som det ofta gör, hade ett sätt att påminna henne om att även de ljusaste stjärnorna kan falla. Utmaningar och motgångar är en del av resan, och för Malin var det inget undantag. Just när hennes karriär nådde nya höjder försvann Malin från offentligheten. Hennes frånvaro lämnade ett tomrum i hjärtat av många, men hennes arv och påverkan på underhållningsvärlden lever vidare. Rykteskarusellen gick på hög varv. Spekulationerna flödade, allt från det vardagliga till det absurda. Hade hon helt enkelt bestämt sig för att ta en paus från rampljuset? Fanns det ett hemligt projekt på gång? Eller var det något mer olycksbådande på spel? Allmänhetens törst efter information var omättlig, men svar fanns ingenstans att finna. Malin hade till synes försvunnit spårlöst och lämnat efter sig en tomhet som inga spekulationer kunde fylla. Allvaret i hennes sjukdom tog alla med storm. Det var som om en osynlig kraft hade svept in och förändrat allt på ett ögonblick. Malin, som alltid hade varit en bild av hälsa och vitalitet, kämpade nu för sitt liv. Hon hade alltid varit den som inspirerade andra med sin energi och livsglädje. Diagnosen var ett grymt öde, en hård påminnelse om att livet är oförutsägbart och kan förändras på ett ögonblick. Läkarens ord ekade i hennes huvud, en brutal verklighet som var svår att acceptera. Nyheten slog ner som en bomb bland hennes familj och vänner och lämnade dem i chock och misstro. De kunde inte förstå hur någon så stark och levande kunde drabbas så hårt. Hur kunde detta hända någon så full av liv? Malin hade alltid varit en strålande närvaro, en person som spred glädje och ljus vart hon än gick. Rädslan var skoningslös, en ständig följeslagare som viskade tvivel och förstärkte hennes smärta. Varje dag var en kamp mot de mörka tankarna som hotade att överväldiga henne. Det fanns dagar då Malin var övertygad om att hon inte skulle överleva när mörkret hotade att sluka henne. Hon kände sig ensam och övergiven, trots stödet från sina nära och kära. Tanken på att lämna denna värld, att lämna sina nära och kära, var outhärdlig. Hon kunde inte föreställa sig ett liv utan dem, och tanken på att de skulle behöva leva utan henne var ännu värre. Men även i djupet av hennes förtvivlan fanns en strimma av hopp kvar. En liten gnista som vägrade att slockna, oavsett hur mörkt det blev. En djupt rotad vilja att leva, att kämpa, att uppleva allt som livet hade att erbjuda. Hon visste att hon inte kunde ge upp, att hon var tvungen att fortsätta kämpa. Hon klamrade sig fast vid det hoppet med allt hon hade. Varje litet tecken på förbättring, varje vänligt ord, gav henne styrka att fortsätta. Det blev hennes ankare i stormen, hennes anledning att fortsätta när allt hon ville göra var att ge upp. Hoppet och kärleken från dem omkring henne blev hennes ljus i mörkret.
En påminnelse om att hon inte var ensam i sin kamp. Tillfrisknandet var en långsam och mödosam process. Ett bevis på Malins orubbliga anda och det orubbliga stödet från hennes nära och kära. Det fanns dagar då även de minsta sysslorna, som att sätta sig upp i sängen eller ta några steg, kändes som oöverstigliga utmaningar. Men Malin gav inte upp, driven av en brinnande önskan att återta sitt liv och att använda sin erfarenhet för att inspirera andra. Vägen till återhämtning var kantad av otaliga timmar av sjukgymnastik, krävande behandlingar och den känslomässiga berg- och dalbanan som följer med att kämpa mot en livshotande sjukdom. Det fanns stunder av tvivel, frustration och överväldigande trötthet. Men Malin vägrade att låta de stunderna definiera hennes resa. Hon firade varje milstolpe, oavsett hur liten, som en seger. Varje steg framåt, varje tecken på framsteg, drev hennes beslutsamhet att bli frisk. Del 5. Att finna mening i smärta. När Malin långsamt återfick sin styrka kände hon en växande önskan att dela med sig av sin berättelse, att använda sin erfarenhet för att inspirera andra som kanske går igenom liknande utmaningar. Hon insåg att hennes plattform, som en gång var tillägnad underhållning, nu kunde tjäna ett högre syfte: att sprida medvetenhet, att erbjuda hopp och att påminna människor om att även i de mörkaste stunder har den mänskliga anden en otrolig förmåga till återhämtning. Hon började med att dela med sig av sin berättelse på sociala medier. Hennes ord resonerade djupt hos människor från alla samhällsskikt. Stödet var överväldigande, ett bevis på kraften i sårbarhet och den universella naturen hos mänskligt lidande. Malin insåg att hennes berättelse hade kraften att beröra människor på djupet, att påminna dem om att de inte var ensamma i sina kamper. Inspirerad av responsen bestämde sig Malin för att ta sitt engagemang ett steg längre. Del 6. Att omfamna sårbarhet. Malins vilja att dela med sig av sin berättelse, att blotta sin sårbarhet för världen, berörde människor djupt. I ett samhälle som ofta hyllar perfektion och döljer sårbarhet bakom en noggrant skapad fasad var hennes ärlighet uppfriskande och stärkande. Hon visade att det var okej att inte vara okej, att erkänna svaghet, att be om hjälp. Genom att omfamna sin egen sårbarhet gav Malin andra tillåtelse att göra detsamma. Hon skapade ett utrymme för öppna och ärliga samtal om sjukdom, både fysisk och psykisk. Del 7. Tacksamhetens kraft. Tacksamhet blev Malins ledstjärna, en lins genom vilken hon såg världen med förnyad uppskattning. Hon hade stirrat döden i vitögat och kommit ut på andra sidan med en djup förståelse för livets dyrbarhet. De enkla sakerna, en varm bris, en god kopp kaffe, skrattet från nära och kära, fyllde henne med en glädje hon aldrig tidigare känt. Hon gjorde en medveten ansträngning att uttrycka sin tacksamhet varje dag, att uppskatta människorna i sitt liv och skönheten som omgav henne. Hon lärde sig att tacksamhet inte bara var en känsla utan ett sätt att leva, ett val att fokusera på det goda även mitt i svårigheter. Denna perspektivförändring fick en transformerande effekt på hennes liv. Del 8. Ett nytt kapitel tar sin början. Upplevelsen hade förändrat Malin i grunden, men den hade också tänt en ny passion inom henne. Hon drogs till att hjälpa andra, att använda sin plattform för att sprida medvetenhet om osynliga sjukdomar och att förespråka psykisk hälsa. Hon blev en röst för de röstlösa, delade med sig av sin berättelse med rå ärlighet och inspirerade otaliga andra att göra detsamma. Malins resa tog en oväntad vändning när hon påbörjade en ny karriärväg. Del 9. Inspiration i motståndskraft. När vi tänker på motståndskraft, tänker vi ofta på styrka och uthållighet. Malin Gramers berättelse är ett bevis på den mänskliga andens styrka, en påminnelse om att vi alla har en inre kraft som kan övervinna de mest utmanande situationerna. Vår förmåga att uthärda svårigheter och komma ut starkare på andra sidan är en del av vad det innebär att vara människa. Det är en berättelse om kraften i sårbarhet, vikten av tacksamhet och hur dessa känslor kan förändra våra liv. Den transformerande potentialen i att omfamna vår gemensamma mänsklighet är enorm. När vi står tillsammans kan vi övervinna nästan vad som helst. Hennes resa påminner oss om att livet är en väv av både glädje och sorg, av triumfer och motgångar. Det är dessa upplevelser som formar oss till dem vi är.
Det är i mötet med motgångar som vår sanna karaktär avslöjas. Och det är här vi verkligen lär känna oss själva. Vår styrka sätts på prov. Och vi upptäcker hur mycket vi kan åstadkomma när vi pressar oss själva. Vår förmåga till tillväxt expanderar när vi möter och övervinner hinder. Malins berättelse lär oss att det är okej att snubbla, att falla och att be om hjälp när vi behöver det. Att be om hjälp är inte ett tecken på svaghet, utan snarare ett tecken på styrka och mod. Det är i vår sårbarhet som vi upptäcker vår sanna styrka, vår förmåga till medkänsla och vår samhörighet som människor. När vi förenas i vår gemensamma mänsklighet finner vi en djupare förståelse och respekt för varandra. Malins berättelse är en inspiration för oss alla. En påminnelse om att även i de mörkaste stunder finns hoppet kvar. Det är en uppmaning till handling att omfamna vår egen sårbarhet. Att se den som en källa till styrka snarare än svaghet. Det är också en påminnelse om att vi alla har en historia att berätta. Och att våra erfarenheter kan inspirera andra. Att odla tacksamhet i våra hjärtan kan förändra vårt perspektiv och hjälpa oss att se det goda i varje situation. Våra erfarenheter, både positiva och negativa, formar oss och ger oss verktygen att göra en positiv skillnad i världen. Genom att använda dessa erfarenheter kan vi bidra till att skapa en bättre värld för oss själva och för andra. För det är i vår gemensamma mänsklighet, i vår vilja att stötta och lyfta varandra, som vi finner sann styrka. Det är genom att hjälpa varandra att övervinna hinder som vi bygger en starkare och mer motståndskraftig gemenskap. I denna gemenskap finner vi modet att möta livets utmaningar tillsammans. Och det är i denna gemensamma styrka och motståndskraft som vi finner modet att möta livets utmaningar.